är vi redo på Hovet. AIK mot Västerås. Och Hutchinson tillsammans med Oskar Nord. Nyberg lämnar upp till Nord. Nyberg går tillbaka. Gynge, filmen sitter på agenda. Barklund. Barklund för Gynge i mål! Här kommer 1-0 för AIK. Rickard Gynge! Och sen kommer den upp då på blå linjen. Jag ser hur Nybäck lägger den bakom ryggen. Snyggt. Barklund som styrningen finns först från Gynge. Och så tar sig på sin egen retur då. Den höga trean i 1-1 uppställningen i powerplay. Skottet, touchen blir kvar där. Jag tror faktiskt att han tar på en skrist. McGrew till Maione. Här mål! Jake McGrew gör 2-0. Återigen i powerplay. Placerat det här skottet. Först stanna innanför, dra på sig en spelare. Spelar upp på blå linjen. Och sen då tycker jag är ganska bra när man inte väntar. Klubba utåt, skott kommer. Ingen får pucken för långt ifrån sig. Lindsten, Herman träff, men Lindsten kommer in och gör mål! Stoppar bak i mål, men får inte fast den. Anton Olsson som går ut och lägger den bakom ryggen och inte säker på vart han ska lägga den där pucken. Eller han lägger den inte med nog fart. Mot Hellberg. Vänder den. Ja, det finns tid. 3 mot 2 kanske, 4 mot 3. Bindert, det är bra och det är mål! Komarek försvinner bort. AIK får möjligheten. Trötta Västerås-spelare. Och därifrån kommer spelet Windlert och sen en backhand. Hallonen är... Och till Lindelöf. Nu sticker Hallonen. Tillbaka till Lindelöf. Görsic. Jakobsson kommer in som extra utespelare. Och i mål! Det är reducerat till 3-2. Bara 12 sekunder in. Ja, snabbt spel uppe från blå linjen också. Komarek får över den och sen och Görsic inåkande Jakobsson. Edberg. Stoppa på sargkanten. Sen Nybäck får ta på pucken. Nybäck passar till Gynge! Hutchinson klackar den till Maione. Nog framför mål. Gör mål med några få, få sekunder kvar. Ja, 5-3 spelare. Snyggt av Hutchinson där som bara klackar bak den här till Maione. Går in och tar skottet. Det är inte många sekunder kvar. Skridsko fastnar faktiskt där. Det blir liggande. Jagar en kvittering. Men till slut 5-2 för AIK. Ja. Som hoppar på andra plats i tabellen förbi Södertälje.